Hej Svensson, så välkommen till en ny liten quiz. Och i dagens quiz så det här säger jag alltid i början på alla mina quiz, men ifall du vill göra en quiz till mig som jag kommer köra, så klicka på skapa ett quiz och så gör en quiz till mig, så kommer jag köra den i nästa quiz antagligen. Och idag har vi fått in 3 stycken quiz som jag tänkte köra. Så vi börjar med en som heter Pinning Quiz, som är gjord av Ark88 Gaming, tror jag han heter. Och där är då frågor om mig, alltså Pingding Quiz. Så jag borde ju antagligen få alla rätt. Men vi får se vad heter Pingding IRL. Jag heter Ted. Många subs har Pingding? Cirka 1250. Vad spelar Pingding för spel på hans kanal? Jag spelar Minecraft för det mesta. Vilken är Pingdings bästa serie? Jag tycker faktiskt Pingding luras där. Ja, jag är cool. Jag fick 4 av 5. Ja, fan, jag känner inte mig själv. Ja. Vi kör nästa quiz. Ja, nu är vi tillbaka här med en Pingding XD av Hazard och Us. Vänta. Hazard och Us IT. Sorry ifall jag sa fel. Här har vi typ samma frågor. Men let's go. Fråga 1. Vad heter Pingding IRL? Jag heter ju Ted. Hur många prenumeranter? Det här är 27 maj. Det här är typ exakt samma fråga. Jag har cirka 1250. Vad spelar Pingding? Minecraft? Vilket spel är sämst? Jag har inte spelat i Raja, men jag spelade Battlefield 1. Det tyckte jag inte jag var så himla bra. Så jag tar Battlefield 1. Vad är mitt favoritspel? Ditt favorit? Jag har ju Slight-grejen där. Men antingen Minecraft, jag vet inte, Terraria känns inte så jävla populärt, så jag gissar väl Minecraft. Vad har jag för datum? MacBook Air. Vad har jag för mus? Du har ju en MacBook, så ja, men då kanske inte har du Razer Logitech eller Razer Logitech. Razer. Vad heter jag? Lite Hazard. Felix. Hur många subs har jag? Ja, det vet inte jag. Vi tar cirka 130 på den. Jag vet inte. Vad spelar mest på min kanal? Du spelar nog. Det ser ut som Sly. Vi tar den. Var bor jag? Västerås antagligen. L10 av 11. Seriöst. Nej, jag är inte duktig. Försök igen. Nej, jag hinner tyvärr inte.